Hej, jag heter Bo Garpvall och är säljchef på BEAB, etikettosystem. Vi har nyligen gjort ett nytt avtal med Avery Dennison som går ut på att vi tar över ett 100-tal kunder från dem och ska serva dem med maskiner, etiketter, service och folie och annat. Det här är vi väldigt glada för och det passar väldigt bra in i vår verksamhet. Vi har ju sedan länge jobbat med vad vi kallar för LAG, det vill säga automatiska etiketteringsmaskiner. Och det här då ger en möjlighet för oss på ökad fokus på inline. I den här avtalet med Avery Dennison så ingår det också att vi tar över en servicetekniker som har jobbat med det här i många år. Och det här är en väldigt trygghet för de här kunderna som vi tar över. Ulf känner ju dem sedan väldigt väl, Ulf Bosum som han heter. Kunderna är vana att jobba med honom och vet att han kan detta. Själv kommer jag också från Avery Dennison och jag började på BEAB tidigare i våras.